inte riktigt lätt. Ja, okej, men första klättring. Annak Sunnaman 7B. Jag vill bara löpa vägen. Är du nöjd med gårdagen, Erik? Mycket. Vad klättrar vi för någonting? Kommer du ihåg vad leden hette? Inte en susning. Nej, inte jag heller. Vi klättrade en 5C, en 6C / 7A, en Ja. 7A, en 7B, Ja, en 6B och en till 7B. ja. Igår var det väl lite Micke som drog Ja, dagen. helt klart. Han ville göra sin Annaks Sunnaman 7B. Precis. Som jag och han jobbar lite på. Ja, Som, mycket lätt positiv i alla fall. ja, jag tror han kommer kunna ta den senare i veckan. Ja. Men det är helt klart min stil också. Ja, Långa, inte sådär superkruxiga. nej. Så det känns bra. Ja. Ja. Jag vet i och för sig inte vart de går någonstans. Nej. Och det är lite svårt att veta också för vi har ingen... Kul att åka på klätterresa. Väldigt. Va? Klarar du att klippa första? Jag vill gärna ha en beta. Det är okej när jag säger om mig själv. I don't know. Gör. Ja, kommer ner. Ja, det var otäckt. Var det otäckt? Mm. Högt. Du ser ju. Mm. Jag vet inte. Nej, lita inte på mig. Så här inne, precis innanför. Ja.
Kom igen! Grymt Hampus, kom igen! Ja! Snyggt! Yeah. Jävla stjärna! Härligt! Bra jobbat! Skönt att få göra någonting. Yeah! Ja, puss! Bra jobbat. Skönt. Berätta då, hur var den? Den var jättefin, men som Erik säger, ett ställe som man typ behöver, det är lite reachy till nästa jugge typ. Ja, precis. Annars är det ju juggar hela vägen. Det är verkligen inte något så här superkrux. Sådär ja. Snyggt. Wey. Jag är fast mot dig lite. Vi ska dra nu. Systemet stänger. Kamerorna cirkulerar. Bra hjälm alltså. Vad har ni varit med om som inte jag och Björn fick vara med på? Nej, vi bara klättrade. Ja. Det är inget konstigt med det. Nej, En okej. eller två pitching kanske i rad. Ja, Lite multi. okej. Ja. Men hur kändes det mentalt? Nej men alltså det känns, när jag var exponerad, det känns. Ja. Mm. Det känns, men det kändes ändå kul. Men där uppe så var det var ju en till som vi skulle gjort egentligen från början. Men den, liksom, det var, man stod där på en hylla och sen så var det in. Sen var jag helt ärligt inte så sugen på att fortsätta. Ja, Det kan ha- det hade kan ha- du sagt så här, ja men visst, kör du så hade jag gjort det. Men, Ja. så. Men det var ändå så jag var lite glad också när du sa att Ja. vi kan åka ner. Ångrar du att Micke lurade upp dig? Alltså, jag hade nog inte alls förväntat mig att den där 60-plussen skulle vara så avig. Nej, det var inte jag heller med på. Komma upp till ankaret då och så här börja knyta in sig och liksom göra grejer som man aldrig har gjort förut. Bra jobbat. Tack. Det var typ, man blev svettig om händerna bara att se det där uppe. För det såg väldigt exponerat ut. var jobbigare för oss. Ja, jag skulle nog säga det. Jag vill se den och dra en bild. Ja. You're something beautiful, electric chemical. You take my breath away, feel my emotions.